Så, då ska vi titta på den här uppgiften. Det är uppgift 6 på det nationella provet från vårterminen 2011. På del 1 där vi inte använder miniräknare. Okej. Det som står här är att figuren visar grafen till funktionen f. Och vi ska ordna talen a, b och c i storleksordning. Och vi ska börja med det minsta. Och de här talen, det blir alltså integraler. Och vi ska avgöra vilken av de här integralerna har det minsta värdet och vilken av dem har det största. Och så ska vi rangordna dem i storleksordning. Så, låt oss kolla på det. Då kan vi börja med att kolla på den här integralen som går från 0 till 3. Den här integralen. För den här funktionen då. Den här funktionen här är ju alltså funktionen f. Och integralen från 0 till 3, det skulle innebära att vi går härifrån hit bort. Men här går ju grafen under x-axeln. Så här kommer vi att få ett negativt värde på integralen. Integralen från 0 till 3 skulle bli lika stor som arean mellan grafen och x-axeln. Men vi skulle få ett negativt värde på den. Eftersom varje sån här, alla de här små rektanglarnas höjd skulle egentligen bli negativ. Eftersom vi har ett negativt värde här. Så vi kommer få en negativ area, vilket är lite märkligt. Men en integral för en funktion där funktionen passerar under x-axeln kommer att bli ett negativt tal. Så att b är jättenegativ. Den är bara negativ. Sen så ska vi kunna titta på... Låt oss titta på den här sen. A. Talet a. Det är integralen från minus 1. Här borta. Bort till 3. Så det är alltså arean här. Och den är positiv. Och sen då plus den här negativa arean. Den gröna arean. Det är alltså allt där ihop. Så att den är inte riktigt lika negativ som integralen från 0 till 3. Eftersom den dessutom har den här positiva delen. Så den är lite större än b. Och slutligen, den största av dem alla är c. Eftersom det är integralen från minus 1 till 0 så är den enbart positiv. Den är exakt samma sak som arean under grafen. Och således ett positivt tal. Då skulle vi rangordna de här i storleksordningen så skulle det vara att c är störst. C är större än... C är större än a. Som i sin tur är större än b, som är minst. Och det är allt. Störst mellan minst.